Mitt ute i Stilla havet, världens största ocean, på andra sidan jorden, där ligger Marshallöarna bestående av över 1000 öar fördelade på 31 atoller. Vid en första anblick själva sinnebilden av paradiset. Men bakom den så paradisiska fasaden gömmer sig en helt annan verklighet. Vi befinner oss vid den extremt avlägsna och otillgängliga Bikini-atollen. Och just för att den ligger så långt borta från i princip allt mänskligt så är det därför som vi kommit hit. Vi filmar och dokumenterar vraken efter operation Crossroads i Bikini-atollens lagun. Här blev livet pulveriserat, utplånat, men i människans frånvaro har livet kommit tillbaka och tagit över. Men den här berättelsen ska komma att handla om någonting annat. Det var här som amerikanerna testade sina första kärnvapen efter andra världskriget. Mellan 1946 och 1958 utfördes 67 test. De 167 invånarna på Bikini övertalades att tillfälligt lämna sin ö med luften om rika kompensationer och att bli hyllade som fredshjältar. Men nästan ingen skulle få återse sin ö. De flesta ättlingar till bikiniborna har istället hamnat här, i Ebi, i Kwajalein-atollen. Här lever över 15 000 personer på en väldigt liten yta. Hela ön är bebodd och Ebi är en av de mest överbefolkade platserna i världen. De flesta är mycket fattiga. Omkring 900 invånare tar färjan över till grannön Kwaj varje dag för att arbeta på den amerikanska militärbasen. Amerikanerna hyr ön och intäkterna och lönerna är idag den huvudsakliga inkomsten för Ebi-borna. Men den räcker inte till för att föda alla. En stor del av befolkningen på Ebi är alltså ättlingar till de som tvångsförflyttades från öar som blev kontaminerade efter kärnvapenproverna. Ingen annanstans är sköldkörtelcancer så vanligt som här. Arvet efter de gigantiska och förödande experimenten är närvarande överallt. Vi pratar med lokalbefolkningen. De känner sig svikna av amerikanerna. När Marshallöarna blev självständigt 1986 avsattes pengar till en fond för att kompensera lidande och för att sanera Bikini-atollen. Allt för att på sikt möjliggöra en återflytt. Men saneringen påbörjades aldrig och 2008 tog pengarna slut. Den traditionella livsstilen vittrar bort. Den urgamla delningsekonomin, den ekologiska balansen och de unika kunskaperna om naturen, vindens och havets rörelse finns snart inte mer. Men här andas ändå något hoppfullt.
framåtskridande. Barnen. Framtiden är ändå oviss. Befolkningen har fördubblats de senaste 20 åren. Över 50% av Ebergs invånare är barn. Sötvattenstillgången är en stor utmaning. Och i takt med att befolkningen ökar och naturrehushållningen försvinner så växer också sopbergen. Här hittar vi öns högsta berg. Marshallöarna består endast av låglänta atollöar. Flera gånger hör vi folket prata om klimatförändringarna och om höjda havsnivåer. Och de är redan här. De verkar beredda på att ännu en gång få lämna sina hem. Och återigen känner de sig svikna och övergivna av omvärlden. Efter en båtresa från Eberg på över 40 mil fågelvägen är vi framme vid Bikiniatollen. Vi har inte sett någon annan båt eller någonting som påminner om mänsklig aktivitet på hela resan. Ett första intryck är att öarna är helt och hållet orörda av människor. Men så får vi syn på små hus. 1972 bedömdes att den radioaktiva faran var över. Bikiniborna fick lov att flytta tillbaka. De fick ekonomiskt stöd för att bygga upp bostäder och anlägga kokospalmsplantager. Det hela skulle visa sig vara en gigantisk missräkning. Befolkningen blev snart sjuka och i april 1978 tvingades bikiniborna återigen i exil. 1996 öppnade ett dykcenter på Bikini som skulle säkra en ekonomisk grund för en permanent bosättning i framtiden. 2008 övergavs det. Den globala finanskrisen tvingade både flygplatsen och dykcentret att stänga. Det blev en spökby. Endast några få uppsyningsmän har tillfälligt besökt ön sedan dess. Men så sent som i augusti 2023 lämnade även de ön. För gott. Det blir en surrealistisk och känslomässig vistelse, inramat av postapokalyptiska tidskapslar. Och här finns ett rum som sägs vara det sista som övergavs. Där finns flera decenniers forskning om radioaktivitet begravt
i lådor. För några år sedan mätte en oberoende forskargrupp upp gammastrålningen på ön. Gränsvärdena överskreds med råge. Bikini kommer inte kunna befolkas igen i närtid.